Vad tycker du om juldagarna? Jättefint. Ja, har du hittat något speciellt? Oliver. Jag undrar, kunde vi se har haft en god vistelse här på Bussklostret? Mycket fint, mycket fint. Ja. Och vi har fått god mat. Och fina varor. Är det idag? Ja, är det fint. Maje. Ja, maje juli. Ja, ja, och så var det billigt. Det har varit jättetrevligt. Ja, okej. Vad har ni hittat på? Allt möjligt, eller hur Nora? Du har åkt häst och vagn. Nej, vad roligt. Var det det som var bäst idag? Går det bra idag? Det går jättebra. Här är snö och många glada människor och fantastisk kvalitet på hantverket. Så har vi kört herhen för att få en dag ut av det och få en god frukost och en god upplevelse. Och ni är meget tillfreds? Vi är meget tillfreds, mycket tillfreds. Ja, det är fint. Ja. Mange tack. Selv tack. Picture perfect. If you were going to come here as a tourist to Sweden for Swedish Christmas, then this is exactly what you'd hope for, and if you got it this weekend, then you're lucky. So we think it's beautiful, and the offer's great. Food offer's great. Loads of different local produce, craftspeople. We think it's lovely. Jättemysig marknad. Ja, men vad härligt. Ja. Vad är det du gillar? Alltså jag gillar hela ljusstämningen här med ljus och granar och tomtar. Och härligt. Jättefina utställare. Är du med tomten idag? Det är fröjda liv. Det är alltid när man är på Bok och Kloster. Ho, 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 ho!